vi ska jobba lite grann med en låt ifrån Särna, norra Dalarna. Den här lärde jag mig av Ola Bäckström. Och en av anledningarna till att han lärde ut den här, det var för att visa hur man kan med hjälp av att låta en lös sträng klinga med medans man spelar melodin, få olika klang. Så första reprisen på den här, så första gången så låter jag lös E-sträng klinga med. Andra gången som första reprisen kommer igen, då låter jag lös D-sträng klinga med. Så första gången blir det alltså en E-klang. Kompet får spela ett E-dur-ackord. Andra gången blir det en G-klang. Kompet får spela ett G-dur-ackord. Och låten går i A-moll. Så det blir, ja, det blir lite spännande. Jag spelar låten en gång så får du se vad jag menar. Så innehåller den lite sådana där väldigt korta uppstråk som är lite typiskt för Västerdalarna. Mm.
lägger jag en kringla. Kringla är alltså, det är C som är meloditon. C, D, C, B. Alltså runt. C, D, C, B, C. Så rekommenderar jag att använda lillfingret så mycket som möjligt. Du har ju alltså lös E-sträng och lillfingret på A-strängen, samma ton, lös A-sträng och lillfingret på D-strängen, samma ton. För att kunna få de här lösa strängarna ända från början på första reprisen, för första reprisen börjar ju på ett E. Och tar du lös E-sträng där så kan du ju inte låta den vara medklingande utan, hela tiden. Utan starta på lillfingret. Jag har säkert någon teknikövning som går ut på att starta på lillfingret och jobba sig ner. Och det kan du uppfinna egna övningar med en sån eller en sån eller en sån. Starta på lillfingret. Jag tror inte vi ska ta det nu. Jag tror att jag har det på någon tekniklektion. Vi kan ta en snabbis. Jag brukar börja med den. Och då blir det en E-durskala. Så det blir alltså E-fisk, dis, A, B, cis, dis, E. Och så. Så. Och sen den, då blir det en A-durskala. Så, då blir det en A-mollskala. Och så, då blir det en F-durskala. Nästan fram till F. F har du ett halvt tonsteg högre än vad lillfingret brukar. Och då är vi en helt annan genre. Nej. Nu ska vi tillbaka till Särna. Och jag tror att du har allt du behöver. E, D, C, B, A, B, D, C, B. Det är första reprisen. Andra reprisen. E, fisk, E, A. Låta E-strängen komma in, alltså efter den här E-fisk-G.
där. Vi tar den en sista gång så får det vara bra sen. Lillfingret, det ska jag också behöva göra. Vi ses när vi råkas. Hej då!